EP1100, datakommunikation och datornät. Det här är en kurs om stora kommunikationssystem, som internet och mobilkommunikationssystem. Kursen är på 7,5 högskolepoäng och går period 3. Jag heter Gunnar Karlsson och jag jobbar på avdelningen för kommunikationsnät vid skolan för elektrosystemteknik. Den här kursen kan läsas av alla civilingenjörsstudenter på KTH och den är valbar för årskurs 2 och 3 i elektroprogrammet. Vi tar global kommunikation för given idag, för nyheten, för underhållning och för personkommunikation via sociala nätverk och e-post. Det som händer är att andra typer av system också kopplas samman i stora nätverk. Vi har de smarta elnäten, där man måste balansera tillgången på el från vindkraft och solkraft med tillgång på vattenkraft så att man möter de behoven som finns i samhället. För att göra den balansen så måste man styra systemen och behöver kommunicera mellan alla olika enheter och mellan användarna. Intelligenta transportsystem kan användas för att minska trafikstockningar, för självkörande bilar och för att minimera miljöpålastningen av godstransporter. Ett nytt område som är väldigt intressant är Internet of Things, eller sakernas internet, där elektronikprylar av alla möjliga slag kopplas samman till internet så de kan styras eller leverera data till olika användningar. Det kan vara belysning, larm, alla möjliga typer av sensorer. Varför ska man läsa den här kursen? Ja, som sagt så kopplas alla tekniska system ihop i nätverk. Och den stora frågan är det något tekniskt system som man kan tänka på som inte omfattas av den här utvecklingen, som inte nätverkas? Jag kan inte komma på någonting. Utan jag tror att kunskap om kommunikationsnät är en del av elektroingenjörens och de flesta civilingenjörers baskunskaper. Man måste veta hur nätverk fungerar i princip och hur systemen utformas och konstrueras. Och sedan naturligtvis måste man veta hur de används och vilka tjänster de ska erbjuda. Kort om innehållet. Vi fokuserar på systemets principer. På länkarna som förmedlar data. Sedan kopplas länkarna ihop i hela nätverk och tvärs över ett nätverk kan man skapa en förbindelse så två enheter kommunicerar direkt med varandra. För detta behövs det flera olika funktioner, vägval i nätet, tillförlitlighet i datakommunikationen och säkerhet. Ett centralt begrepp i kursen är protokoll som specificerar de funktioner som systemet ska erbjuda. Protokollen samordnas i en övergripande arkitektur. Det bör standardiseras så att system som tillverkas av olika leverantörer fungerar ihop. Vi kommer att exemplifiera många av de principerna som vi går igenom med protokoll från IEEE, till exempel 802 för lokala nätverk och internetprotokollen TCP/IP. Kursen består av 4 moment. Föreläsningarna kommer att ge en introduktion till ämnet och förståelse för funktionen som jag går igenom. Vi kommer även ha diskussion för att fördjupa förståelsen. Den andra delen av kursen är eget arbete. Det ingår ganska omfattande läsavsnitt i kursen. Eventuellt hinner jag göra videosammanfattningar av läsavsnitten och av föreläsningarna. Och sedan måste studenterna själva göra uppgifter som till exempel räkneövningar. Vid övningstillfällena så redovisas det egna arbetet. Man går igenom problemlösningar av nya typer av problem och sedan får studenterna själva tillämpa det man lärt sig på problem i klassrummet. Vi har en uppfattad labb för kursen som går ut på att man bygger ett nät från kableringen upp till routing och NAND-uppslagning. Man utgår från färdiga systemkomponenter som en Ethernet switch och en router och sedan kopplas de samman och konfigureras så man får ett fungerande internet. Det här ger en praktisk färdighet och en förståelse för dem principer och funktioner som vi gått igenom teoretiskt tidigare. Den här kursen är en introduktionskurs och vi erbjuder flera fördjupningskurser. Till exempel nätverkshantering för alla aspekter av att driva och hantera nät. Internetworking-kursen som fördjupar sig på internetprotokollen. K-teori som är den matematiska teorin som används för att dimensionera och konstruera nätverk. Maskin-till-maskin-kommunikation ansluter till det jag nämnde tidigare av sakernas internet. Det finns 2 masterprogram som ansluter till kommunikationsnät. Dels nätverkstjänster och system
och trådlösa system. Jag ser fram emot att träffa er på period 3.